Varmt välkommen till dagens samtal kring boken Om det inte vore för oss, som jag, Johanna Lindell, vd på DIK, har skrivit tillsammans med... Med mig, Caroline Thunved, generalsekreterare och vd på Sveriges kommunikatörer. Och idag så har vi release för boken och vi har en massa personer på plats här på Bondegatan 21 i DIKs lokaler. Och vi har också jättemånga med oss på Zoom. Varmt välkomna till er. Hur kommer det gå till, Caroline, idag? Ja, vi kommer ha ett härligt samtal kring boken och med oss här i panelen idag har vi ju de som också har medverkat och som Johanna och jag har intervjuat. Vi kommer bjuda in till frågor, eller hur Johanna? Precis, och då går det till så att ni som är på plats på Zoom kan ställa frågorna i chatten. Och ni som är på plats i lokalen kan fundera lite på vad ni har för fråga och sen så kommer ni att kunna ställa dem. I slutet, helt banbrytande, så kommer vi göra så att vi först pratar och sen så har vi en frågestund i slutet. Ja, och för er som är på plats så finns det ju toaletter där och där borta om det skulle behövas. Och ja, det är väl ungefär det man behöver veta. Det är ju fantastiskt att det är folk på plats. I snöstorm, pandemi, alla är sjuka. Vi överintog personer och det var ju tur eftersom väldigt många är sjuka. Så vi är så glada över att ni som är här, fantastiskt. Ja, det viktiga för dagen står ju här. Vi har träffat 13 personer som vi har intervjuat i den här boken. Och vi har Lars Nord som vi inte har intervjuat utan som har klarat sig helt själv, höll jag på att säga. Som har skrivit efterordet. Så att Lars Nord, längst bort från mig, du är professor i medie- och kommunikationsvetenskap på Mittuniversitetet. Johanna Wiesel-Steyer, kommunikationsdirektör, Region Halland. Inger Persson, Ingrid Persson, kommunikationschef, Malmö universitet. Och Pascal Tribanda, kommunikationsdirektör, Botkyrka kommun. Varför jag liksom verkligen tog sats är för att jag är lite dålig på namn, jag är lite dålig på titlar och ja, lite på så detaljer är inte min grej. Så att det har varit en prövotid kan man säga för alla i panelen som har blivit lite omdöpta och fått fel efternamn. Och jag har skrivit Malmö högskola, för det hette det när jag pluggade och lite så allt möjligt. Men i boken är det rätt och det blev nästan rätt nu. Caroline. Ja, jag hör att jag inte hörs, men då kan jag prata lite högre så att jag ändå försöker höras över alla. Jag tänkte att jag skulle berätta lite inledningsvis om uppkomsten till boken. Det var nämligen så att jag hade precis börjat på Sveriges kommunikatörer, fick ett samtal från Johanna, det är jag väldigt tacksam för. Vi träffades här och började prata i änden utav arbetsmiljö. Som ju är en hjärtefråga för båda våra medlemsorganisationer, alltså arbetsmiljön för kommunikatörer i Sverige. Och vi hittade väl att vi ganska snabbt hade ganska mycket att prata om att vi kunde göra mycket fortsatt gemensamt, våra organisationer har gjort det bakåt också. Och sen träffades vi i Almedalen och hade en fantastisk lunch och hade väl också ökat på det där lite grann med lite olika egna tankar och båda vi två träffar ju många av våra medlemmar och i samtalen med medlemmar så hade vi kommit att beröra det här kring demokratin såklart. Ser man sig som kommunikatör, som demokratins möjliggörare, kanske försvarare, väktare? Ja, och så blev vi jätteintresserade av det där och nyfikna och sen åkte vi ju, eller jag åkte hem därifrån, för du fortsatte ju egentligen den tråden. Lite där och då i Almedalen. Och sen kom... Det var ju så, jag träffade en person på en parkbänk, så där som man gör i Almedalen, och började prata. Nämligen Vargjylander som också intervjuade i boken och hade ett spännande samtal. Och sen när jag åkte hem från Almedalen så kom jag på, vi gör en bok, jag och Caroline. Mm. Och mässade dig och på ungefär 35 sekunder så svarade du och sa, ja det gör vi. Mm. Så
Så är det. Och det roliga är att jag har aldrig skrivit bok, men det har Johanna. Så att det är vi ju väldigt, väldigt tacksamma för. Sen har vi då träffat 13 fantastiska kommunikatörer och intervjuat dem. Och just undersökt det här kring kommunikatörens vardag. Om man ser sig som demokratins möjliggörare, det kommer vi höra under samtalet idag. Men också självklart väldigt mycket kring diskussionen kring kommunikatörer som väldigt länge har varit en lågintensiv debatt som vi alla försöker hjälpa oss åt att stävja och berätta istället vad vi gör och varför vi behövs. För oss kommunikatörer är det nog väldigt tydligt och för många runt omkring också. Men det är fler som behöver veta varför vi behövs. Ska vi börja? Ja! Ja! Härligt, då är det faktiskt jag som fortsätter med första. Ja, jag har ingen sån, nej, precis. jag håller i den, sådär. Lars, precis, du avslutar ju våran bok med ett fantastiskt efterord. Som vi är otroligt, otroligt tacksamma för. Men om du nu istället, nu får du istället den första frågan. Så du får börja panelen idag med att reflektera lite kring själva grundfrågan eller tesen som ju vi faktiskt hade kring då kommunikatörer i offentlig sektor som demokratins möjliggör. Vad tänker du? Oj, det är lättare att vara efterklok än att börja berätta. Men jag tycker att det är en väldigt spännande argument att lyfta fram detta med demokratins möjliggörare. Det är klart att kanske inte är en yrkesgrupp som har monopol på att rädda demokratin, men som debatten ser ut och som ni varit inne på, där man snarare beskriver kommunikatörer som demokratins dödgrävare, så behövs det ju ett annat perspektiv som lyfts fram. Och därför tycker jag att den här boken kan vara ett jättebra avstamp för en sån debatt. Därför att det handlar ju om demokratiskt styrda organisationer. Vi lever i ett samhälle med medierad demokrati, ett kommunikationssamhälle. Då är det ju otroligt viktigt att den här kommunikationen då är sann, relevant, transparent, trovärdig, snabb, aktuell och allt detta. Och jag tänker ibland, det kanske blir lite mycket högtidstal i det här, men när man ser konkreta exempel på där offentliga kommunikationen har fungerat, så är det ofta i kriser och samhällsstörningar. Finanskrisen 2008 var det väldigt viktigt att finansiella myndigheter kommunicerade på ett klokt sätt. Terrordådet, Drottninggatan, polis, region, Stockholms stad och så är exemplen där. Och det kanske allra bästa exemplet är ju under pandemins utbrott då, där Folkhälsomyndigheten, regionerna och Socialstyrelsen som går ut och kommunicerar i de här lägena och gör det på ett klokt sätt. Man kan leka med tanken på konsekvenserna om den här kommunikationen inte hade fungerat i de situationerna. Så att jag tycker att det är ett mycket vettigt argument som förs fram i boken, annars hade jag kanske inte skrivit in heller. Nej, tack. Vi börjar med Pascal. Du säger ju i boken att steget mellan att vara journalist inom public service, som du själv varit i mer än 10 år, och att vara kommunikatör i offentlig sektor är ganska litet steg att ta. Kan inte du berätta lite vad du menar med det? Jag tänker för min egen del att jag har haft det här i blodet i hela mitt yrkesliv. Att jobba för medborgare. När jag jobbade på Sveriges Radio så pratade vi om att vara en radio i allmänhetens tjänst. Och att vara kommunikatör i offentlig sektor handlar om exakt det vi pratar om här. Nämligen att arbeta för medborgaren. Och jag tänker ibland att det här med perspektiv gör att det blir extra tydligt. Jag jobbar i Botkyrka kommun här i södra Stockholm. Och vi är en befolkning som kommer ifrån 170 olika länder. Vi pratar 100 olika språk i vår kommun. Och jag är också chef över våra 5 medborgarcenter. Och mina medarbetare talar tillsammans över 20 olika språk. Och det här är någonting som betyder någonting på allvar i vardagen. Att finnas där för medborgaren. Att förklara vårt komplicerade samhälle, vårt digitaliserade och demokratiserade samhälle för våra medborgare. Så för mig är inte kommunikation bara vad vi skriver på vår hemsida eller filmer som vi gör, utan det dagliga mötet. Precis, tack så jättemycket Pascal. Tillit till det offentliga är någonting som ni alla tre är inne på centralt i era uppdrag.
men på lite olika sätt. Berätta gärna om hur ni var och en definierar det i ert uppdrag. Och jag tänker att vi börjar med Pascal igen. Ja, men då kommer vi tillbaka till det jag pratade om innan, att vi är så många medborgare som är från så många olika länder. Jag brukar ibland lite slarvigt och bara för att provocera säga att andra människor pratar om integration. I Botkyrka så integrerar vi varandra varje dag för att det är det sättet vi kan ta samhället vidare. Så någonstans där tänker jag att det här med tillit börjar. Och Sverige är ju ett av de länder i världen som har högst tillit. Vi har ju så mycket tillit att vi till och med litar på människor som vi inte känner. Men många av våra medborgare kommer ju både ifrån kulturer och ifrån länder där det ser helt annorlunda ut. Och när vi mäter i våra mätningar och våra medborgarundersökningar så ser vi att det finns ett lågt tillit i synnerhet till det offentliga Sverige. Och här har ju vi en enorm utmaning. För om vi kommunicerar men vi inte har förtroendet hos de människor som vi kommunicerar till, då behöver vi hitta nya alternativa vägar att kommunicera, oftast genom andra, för att få den där kredibiliteten som vi efterfrågar. Mm. Tack så jättemycket. Ingrid, vad säger du? Jo, men utbildning och forskning, jag kommer ju från akademin då, är ju en jätteviktig del, tänker jag, i ett demokratiskt samhälle. Och det är ju, handlar ju både om att spegla bredden av samhället, hur det ser ut. Det vill säga att våra studenter ska ju komma från hela samhället. Det är ett demokratiskt perspektiv, tycker jag. Så, och vi i Malmö är ganska bra på breddad rekrytering, som vi kallar det. Och det är en kvalitetsaspekt. Just det där att få in fler perspektiv. Och fler perspektiv är också grunden i den fria forskningen på ett sätt. Att man liksom bryter olika ståndpunkter och erfarenhet mot varandra och därigenom skapar en, liksom en grundförutsättning för samhällets utveckling. Så att ur det perspektivet så tycker jag det är jätteviktigt att bidra med kommunikation. För forskning ska ju också komma till användning och till nytta. Och det är ju de sammanhangen vi kan göra mycket. Mm, mm, verkligen. Johanna? Ja, nej, men det är ju, det handlar ju om transparensen i att vi, de skattemedel som behöver komma in och som man vet då som invånare att man får rätt saker för och att vi hanterar det på ett bra sätt. Det är en jätteviktig tillitsfråga. Det är skattemedlen som bygger välfärden. Men det handlar också om de tjänster som vi erbjuder. Alltså att man ska våga lägga sitt liv i vårdens händer till exempel. Så det finns många perspektiv på varför just tillitsfrågan är så oerhört viktig. Väldigt, väldigt bra exempel. Då är det jag, va? Nej. Va? Hur har det varit att skriva bok med Johanna? Fantastiskt roligt. Det är för att jag ska nämligen ställa en reflektionsfråga till Lars. Mm-hmm. Av det som våra tre intervjupersoner precis sa. Vad reflekterar du kring det? Jag reflekterar kring det. Ja, men min reflektion som medieforskare är den att vi lever i en tid med liksom gigantiska medieflöden. Ett enormt tryck på olika budskap. Vi kan se att människor använder medier på lite olika sätt. Vi har kunskapsklyftor, vi har informationsklyftor. Och då är det oerhört viktigt att vissa aktörer i detta, offentliga myndigheter, kommuner, regioner, liksom också etablerade nyhetsmedier, kan stå för någonting som man faktiskt kan lita på och att så många människor som möjligt kan nås av de kanalerna. Och där är vi inte alls än, men det är ju ett viktigt arbete där också offentlig kommunikation har en mycket viktig roll. Verkligen, tack så jättemycket. Då är det jag. Då vill jag ställa en fråga till min namne, Johanna. Du pratar ju om det här att det är stor skillnad på att ha rätt i sak, men att få rätt från invånarna är en helt annan. Berätta lite om hur du tänker kring det och hur det påverkar det kommunikativa uppdraget i en region som ju du jobbar i. Dubbelfråga, jag kanske måste påminna om andra delen där. Nej, men ja, jag tycker det finns jättemycket att säga om det. Att ha rätt och få rätt är två olika saker och två perspektiv man behöver ha. Det hör ihop med det här med objektiva och subjektiva fakta. Och det hör ihop med alltså våra kärnuppdrag kontra funktionsstöd. Och det som det handlar om är egentligen att dels så blir ju stora organisationer gärna lite sig själva nog. Och det blir ett ganska starkt inifrån perspektiv.
Och då är det otroligt viktigt att vi inte bara tittar på att vi gör rätt när det gäller rutiner och mätningar och liksom vad säger trenderna. Därför att den enskilda invånaren kommer inte känna igen sig i att vi är så bra till exempel. Eller att ja, vi följer rutinen. Men det spelar ingen roll om upplevelsen, den subjektiva faktan faktiskt, som varje invånare sitter på, inte hörs eller syns. Så därför tänker jag att just kommunikatörer och i regionen till exempel, är otroligt viktigt att de står upp för utifrån perspektivet. Alltså utmana organisationen i att tänka ur ett invånarperspektiv. Jätteviktigt. Och det hänger också ihop då med, som sagt, objektiva fakta som i vården, där jag till exempel, den största verksamheten i en region är ju vård. Det är otroligt tungt kopplat till vetenskap och så. Och där kommer det här in med att en tjänst kan inte skalas bort och att det bara blir liksom läkaren med sprutan eller läkaren ger en diagnos eller läkaren ser till att ingen dör. Utan man kräver också som invånare och behöver och vill ha information innan, en begriplighet kring det som ska hända. Och därför så tänker jag att det har spelat ut sin roll lite, det här med kärnuppdrag och liksom funktionsuppdrag. Vi kan inte skala bort kommunikationsdelarna eller de administrativa funktionerna eller så. Så att ha rätt i sak, där kommer ju också perspektivet media in. Där vi både behöver tala mot media och mot invånarna för att så att säga få rätt och inte bara tro att vi har rätt. För det spelar inte så stor roll. Utan liksom, tänk på att det finns subjektiva fakta som är lika viktiga. Mm. Kanske obegripligt. Du har ju några exempel på det också i boken på ha rätt och få rätt. Kan du dra dig till minnes? Kanske inte, men jag tror att jag kanske sa något kopplat till pandemin. Exakt. Ja. För där var det så otroligt tydligt att det spelar ingen roll om vi säger att det gör inte ont, det här sticket i armen. Därför att det kanske finns någon mätning på någon smärtskala som någon har räknat ut att det gör inte ont att få ett stick. Det spelar ingen roll om min upplevelse är att det gör ont, så är det ju det jag kommer beskriva. Så därför, och det är jätteviktigt att ha med oss det i möten med invånarna och i vårt sätt att jobba med kommunikation i olika kanaler också. Vi måste ha med oss deras bild och inte bara vad vi anser är korrekt. Tack. Ingrid, i våran härliga intervju, då var vi nere i Malmö. Då i ditt kapitel så pratar du delvis också om mätning av kommunikativa insatser. Och det finns ju väldigt många som menar att det är svårt eller att det till och med görs på fel sätt. Hur menar du att det kan göras för att man ska mäta rätt saker? Jag tänker att mätning kan ju lätt bli en tvångströja och att man kanske fokuserar på det som är lätt att mäta. Och det kan vara olika typer av produktionsmått. Och det är inte konstigt när man blir ifrågasatt och ansatt att man kanske går in i det, att det är så viktigt att visa. Men det är ju risk att man går vilse i det, tänker jag. Och att det är viktigt att verkligen tänka, vilka insatser är viktiga? Vad är relevanta? Alltså vad är relevant för den riktning vi är på väg mot? Och att man då verkligen mäter det som är relevant för det. Och kan jag ta ett sådant exempel som forskning. Det är ju jättesvårt att mäta hur vi jobbar på ett bra sätt med forskningskommunikation. Och vi kan mäta hur många artiklar och debattartiklar och event och hur många som kommer och vad som blir läst. Men det kanske på ett sätt är viktigare att på något vis fånga upp att vi visar bredden av den forskning vi faktiskt har. Så att vi gör någonting för att få ut hela bredden. Och då kanske det är viktigare för att vi har det uppdraget att all forskning ska försöka få nå ut. Så att man tänker till vad det är man mäter och att hellre mäta få saker än många saker, tänker jag. Det pågår ju faktiskt idag en konferens för forskningskommunikation parallellt med det här. Varför är forskningskommunikation så viktig? Jag menar att forskning ska ju komma till nytta. Det är ju jätteviktigt och att det finns så att ta tillvara på den kunskap och att lyssna in vad som verkligen fungerar och särskilt i dagens väldigt högljudda polariserade diskussion så tycker jag det är jätteviktigt att forskning kommer till nytta och användning och att man verkligen lyssnar på det för att ofta så efterfrågas det ju snabba lösningar på komplexa problem och
Hur fungerar det? Ja, men lyssna på forskningen så kanske man kan bli lite mer ödmjuk och kanske ta in lite fler perspektiv så kanske det blir bättre på längre sikt, men inte så snabbt. Mm. Lars, du skriver ju i ditt efterord att kommunikatörer är en yrkeskår som också skulle må bra att i högre utsträckning diskutera vad deras roll i samhället är. På utbildningen, men också i samhället i stort. Kanske i sådana här forum eller i andra sammanhang. Vad utvecklar gärna? Det är en tuff fråga just idag, just här, eftersom vi tar upp just det här. Men vad jag skriver om, det är liksom mina erfarenheter från utbildningar av journalister och kommunikatörer genom flera decennier. Och möten med de yrkesgrupperna också genom åren. Så är min absoluta känsla fram till nu då att i journalistkollektivet så har det funnits en väldigt stark koppling till demokrati. Man har det i sitt DNA att man ska granska. Vi talar om grävande, granskande journalistik. Och man kan inte gå på en publicistklubbsdebatt eller någon grävkonferensdebatt utan att demokratifrågorna är jätteheta. Man kan åka till vilken lokalredaktör som helst runt om i landet och denne kan genast börja berätta om varför journalistiken är viktig i demokratin. Riktigt så tycker jag inte det har varit då tidigare bland kommunikatörer. Utan där är istället prefixen till kommunikation, strategisk kommunikation, marknadskommunikation, kriskommunikation. Och demokratikopplingen har inte gjorts lika tydligt där. Och det tycker jag är synd. Så jag hoppas ju att den här vänder nu så att den här sidan av kommunikatörens arbete och kopplingen, offentliga kommunikatörers koppling till demokratifrågorna, är minst lika central som journalistikens koppling och roll i demokratin. Det är naturligtvis också bra när de här två grupperna kommunicerar med varandra och diskuterar sina respektive uppgifter. Men om jag bollar tillbaks lite till dig som ju är i akademin där det utbildas kommunikatörer. Hur ser du på lärosätenas roll som utbildningsanordnare? Jag tror inte jag kan stå här och recensera. Nej, jag menar inte att du ska recensera, men om du kan bara ge... Ja, men min bild då, nu är jag en gammal man, men under den tid som jag hade kontakter i branschen om de här utbildningarna så var det på det sättet att demokratiperspektiven hela tiden var mycket mer belysta i journalistikutbildningen än i kommunikatörsutbildningen. Det finns undantag och så, men generellt var bilden sådan. Och jag tycker det är olyckligt, då, för det är det vi pratar om idag. Man har delvis olika roller och man ska respektera varandra, men båda de här yrkesgrupperna bidrar ju på olika sätt till demokratins kvalitet genom att göra ett gott arbete. Och det är det jag menar att man kanske borde... Om det fortfarande är så, om vi går in och tittar på kursplaner och sånt, att det saknas, så tycker jag då är en viktig uppgift att lyfta den typen av frågor. Mm. Jag tänkte att jag skulle säga att jag håller helt med. Och det gör jag också, så jag håller helt med. Jätteviktigt. Det är så intressant. Nu pratar jag lite utanför manus. Du kommer ihåg att du är moderator, va, Caroline? Ja, det gör jag. Jag ska bara säga att vi i alla de här intervjuerna så blir ju den här tesen ganska snabbt stärkt. Att kommunikatörer är demokratins bärare. Så absolut har vi jättemycket gemensamt. Men nu ska vi gå över till Pascal. Under hela det här året och även tidigare, men framförallt under det här året, så har ju frågan om desinformationskampanjer och otillbörlig informationspåverkan, alltså främmande maktspåverkan på landet Sverige, bara växt och växt och faktiskt blivit mer och mer utav kommunikatörens vardag. Du säger ju, Pascal, i boken att du upplever det offentliga Sverige att det är lite yrvaket. Då vill jag lägga till då att vår intervju skedde då i april och det har hänt enormt mycket på det här området sedan dess och också med stora konflikter i världen. Vad är dina tankar om hur det offentliga, i alla fall kommuner, behöver arbeta och prioritera just det här kopplat till desinformationskampanjerna framåt? Jag tänker att det här är en av de mest komplicerade frågor som vi har att hantera som kommunikatörer i offentlig sektor. Och jag tänker att det är problematiskt att vi som grupp är så homogena i yrket.
Varför är det problematiskt? Jo, men det är alldeles för få utav oss som talar många språk. Den typen av språk som vi behöver för att kunna göra en adekvat omvärldsbevakning och en adekvat omvärldsanalys utav det som sker. Vi har helt enkelt inte tillgång till de kanaler där desinformationen sker. Och om vi har tillgång till dem så begriper vi inte vad det är som sägs och skrivs i de här kanalerna. Och för att lyfta ner det på den lokala nivån så hade vi besök av de här drag-sagoläsarna hos oss. Konsekvensen av det besöket på biblioteket i Fittja är att kommunens sociala medierinlägg far iväg globalt och blir lite halvviralt till och med i ett land som Pakistan. Och det skrivs i de här trådarna saker som skulle kunna leda till att vår personal på plats kanske utsätts för ett reellt hot. Så någonstans är det att det som sker ute i den stora världen får lokala implikationer. Men vi har ett, inte kunskapen, och två, inte kompetensen att hantera detta. Och det ser jag som ett jättestort problem. Jag kommer nu idag från Myndigheten för psykologisk försvarskonferens i Karlstad. Och där pratar man om ett väldigt intressant begrepp, vad som sker i samhället. Man talar om toxisk polarisering. Och den här toxiska polariseringen är ju någonting som vi också ser i lokalsamhället. I synnerhet i ett lokalsamhälle som Botkyrka kommun. Där vi senast i helgen efter ett politiskt utspel så kommer riksmedia till oss och pratar med den moskén som finns hos oss. Och vad de människorna som går till den moskén upplever om samhällsklimatet. Så någonstans här så är det det här vi har att hantera på lokal nivå. Men vi är på något sätt, ja, men vi är fortfarande rätt yrvakna om jag ska vara helt ärlig. Vad tänker du att vad behövs mer? Alltså hos oss så handlar det ju om att vi behöver dels ha medarbetare som har en bredare kompetens, både kulturellt men också språkligt. Det handlar också om att vi behöver respondera mot den här omfattande desinformationskampanjen som pågår. Och vad menar jag med att med det? Jo, men det handlar inte om att gå i polemik med den. Men vi behöver utbilda våra medborgare om vad svensk socialtjänstlagstiftning är för någonting. Hur vi arbetar. Men också alla de tjänster som vi erbjuder våra medborgare i form av vad det innebär till exempel att vara förälder i en svensk kontext. I form av utbildningar och annat som vi ger. Så det behövs ges respons på många olika plan utan att vi som tjänstepersoner går i polemik, tänker jag. Tack. Ingrid, du jobbar ju i universitetsvärlden. En av de delar av offentlig sektor där i alla fall vi har upplevt, jag och Caroline, att ifrågasättandet av kommunikatörer har varit ganska stort. Precis innan vi träffade dig så var det ju en debattartikel med några forskare från, inte Malmö universitet, men någon annanstans ifrån, som uttryckte sig ganska raljant, kan man säga. Du säger i boken att du önskar att förståelsen för dina kollegor och forskarna ibland skulle kunna vara lite större för att även en kommunikationsavdelning jobbar med metoder förankrade i forskning. Och samtidigt så säger du att själva ifrågasättandet är precis som det ska vara i en miljö som är präglat av kritiskt tänkande. Så att de här två, liksom, du har båda de här två spåren och tankarna. Om du kan utveckla dig lite kring de två spåren. Å ena sidan så är min upplevelse i akademin att vi är ju en produkt av akademin. Vi har gått utbildningar i akademin och det vi jobbar med i vardagen, vi tittar ju och följer forskning som är aktuell och försöker fånga vilka metoder som funkar och inte funkar. Så vi är väldigt grundade i akademin. Men någonstans så kan jag ibland tycka att den delen av, vi är en professionell kompetens och i den professionella kompetensen så finns det också ett stort paket erfarenhet. Och just det här professionell erfarenhet tycker inte jag alltid
värderas lika högt som akademisk. Alltså, det pratas ofta i akademin på olika sätt att man ska ta tillvara på kompetens som finns, men då menar man ofta att ta tillvara på den akademiska. Medan vi får kämpa hårt för att man också tar tillvara på professionell kunskap inklusive erfarenhet. Och det kan vara en kamp där jag tycker att man får kämpa mycket hårdare i akademin än annan offentlig verksamhet där jag jobbat, där jag kände att jag mycket enklare vann förtroende. Alltså grunden är ju ändå att vinna förtroende och att jobba tillsammans. Genom att jobba tillsammans så kan vi åstadkomma mer. Men samtidigt tycker jag också det här ifrågasättandet, jag har ju lärt mig att älska det också, det ju, finns ju en anledning varför jag är kvar i akademin. Och jag tycker det är väldigt sunt att hela tiden spegla sig själv och ha lite självrannsakan i det, och att vi kanske som grupp också behöver ha med det liksom, så man inte går in i någon offerkofta eller går i försvarsställning i onödan, utan att man verkligen rannsakar vad är det som ger effekt, nytta utifrån uppdraget, och att vi hela tiden värnar det här med öppenhet och transparens, inte minst. Vi är bekostade av skattemedel. Vi ska såklart tåla granskning. I de här lite raljanta kritiken så har det också varit att man liksom, vi blir beskyllda att vara grindvakter, vi skönmålar. Jag känner ju inte igen mig i det från något av de organisationer jag har jobbat i, utan snarare har det varit tvärtom. Att vi lite kämpar för att med öppenhet, och har någon gjort bort sig, lägg korten på bordet, visa det, visa vad vi gör istället, för det är så vi vinner förtroende. Och att sminka grisar tycker vi inte alls är, liksom, utan det handlar ju inte om att skönmåla, utan mer att vi vill skapa en rättvis bild av den verksamhet vi är, jobbar för. Så där liksom, det finns något spänningsfält i det, och där den kritiken å ena sidan är lite obefogad, men jag tycker också vi som grupp, vi behöver ha den här liksom kritiska blicken på oss själva också. Det nickades mycket där i panelen. Är det någon som vill... Nej, men jag tänker ju att det är många journalister runt om på Sveriges redaktioner som borde räcka upp handen och tacka alla kommunikatörer som har hjälpt dem i deras arbete. Jag ser bara hos mig varje vecka hur vi jobbar för att öppna upp vår organisation för journalisterna. Jag har till och med en presschef anställd som gör detta 120% varje vecka. Den diskussionen kanske vi också borde prata om för att nyansera vårt yrke. Ja, nej, jag kan bara hålla med. Det är mycket kamp, och jag tror att en nyckel är ju det där att liksom höja blick. För vi kan lätt bli lite bekväma själva som kommunikatörer och lite offer, som du sa. Så att vi måste ju hela tiden vara på tårna i samtiden, skulle jag säga. Och liksom så här, vad krävs av rollen nu? För det tror jag särskiljer lite en kommunikatör från många andra yrkesgrupper. Att man får inte det där pappret på vad det innebär. Därför att det är så mycket det här utifrån perspektivet. Hur media förändras, vilka krav som ställs i samhället, hur omvärldsläget ser ut. Och allt det där måste vi liksom suga i oss för att kunna göra vårt jobb på ett bra sätt. Så att, nej, men jag håller med. Det är en kamp, och det är klart att resten av organisationen kanske inte heller hakar på det där riktigt. Utan vi får ju sluta kämpa för att beskriva något som hela tiden är så förändligt och bara göra bra saker, tänker jag. Tänker ändå att vi tar upp Uppdrag gransknings förra avsnitt, som ju då handlar om precis det ni pratar om, att vi får anklagelser över att vi är grindvaktare eller att vi inte släpper in till intervjuer. Och faktiskt bara de senaste dagarna så har jag också reagerat över att jag vet inte om nyhetssändningarna väljer också lyfta lite extra, att man har frågat om intervju men personen har inte kommit. Ni tre, eller fyra extremt kloka människor, vad vill ni, om vi ändå ska försöka komma framåt? Jag tror att alla faktiskt skulle vilja komma ur den här debatten, för den är väl ganska onödig. Men hur kan vi ändå, vad tänker ni? Hur kan vi komma framåt? Hur kan fler kommunikatörer känna sig trygga i att göra precis som du sa, lägga korten på bordet och våga möta media? Men jag tänker att det handlar mycket om att vi ska gå in och vara rådgivande, stödjande i de rollerna. För jag upplever att
det finns någon ängslighet, rädsla hos den som kanske ska stå där framme och att, ja, att ja, har man gjort bort sig eller har man gjort något fel? Det är klart det är jättejobbigt. Men vi kan ju ofta stödja med att man resonerar. Hur skulle du kunna berätta om det här? Vad har du faktiskt gjort åt det? Vad var det som hände? Och hur har vi agerat då genom att försöka få den liksom, för ofta så är, ja, ibland är det pannkaka, men ofta är det ju att folk försöker agera på när det blir fel. Och att det är också en del i att skapa ett förtroende, att man lägger korten på bordet och säger, detta har hänt, nu gjorde vi det här och det här och det här. Och att det är någonstans ändå skapa långsiktigt förtroende och att liksom jobba med det konkret. Men att springa och gömma sig, det funkar ju inte. Nu såg inte jag det programmet, så jag har liksom inte riktigt koll på vad det handlar om. Jag tänker att det är svårt att prata om oss kommunikatörer utan att också prata om krisen inom den svenska journalistiken. För mig är ju fri och oberoende journalistik själva grundbulten i ett demokratiskt samhälle. Även om, alltså det är 20 år sedan jag slutade som journalist, och jag förstår att det är en enorm skillnad på att vara journalist idag och hur det var för 20 år sedan. Och någonstans här så tänker jag att vi har en del av det här skavet. Att det finns många kommuner idag där det inte ens finns en lokaltidning eller en lokalredaktion. Sen tycker jag att både Sveriges Radio och Sveriges Television gör ju ett strålande jobb i att försöka komma tillbaks i lokalsamhället. Men här tror jag också att vi har en del av förklaringen till det här lite höga tonläget i debatten. En debatt som jag kan tycka är väldigt slö i analysen och slarvig i analysen. Och som också visar på en, ibland kan jag tycka, nästan ovilja att försöka förstå vad vårt yrke har att ge det viktiga journalistyrket. Nej, men jag tror att de vi har hos oss behöver kanske bli bättre. Vi kommer ju aldrig kunna visa på bränder som är släckta. Vi jobbar ju hela tiden med att släcka bränder, men det är svårt att säga vad hade varit alternativet om vi inte hade varit ett stöd. Så att jobba liksom internt med scenarier kring, alltså alla de här perspektiven, tvinga in de perspektiven, vad händer om vi gör så här versus vad händer om vi gör så här, så att vi får förtroende internt, tror jag. Och då tror jag också att då kommer hela organisationerna bli modigare i att våga ta den hjälpen för att sen liksom lägga korten på bordet. Eller vad man nu behöver göra. Mm. Tack. Lars? Jag har inte mycket mer att tillägga. Jag håller med om den här bilden som ni har gett av de här yrkesgrupperna som båda två ibland arbetar under stark press. Jag tror ju också ibland att det är tillägget att man har sökt men inte fått svar, nästan blivit en journalistisk rutin av viss lättja att konstatera sådana saker. Det är svårt. Det handlar ju om hur man i vardagen skapar ett förtroende för varandra, och det kanske inte alltid är så lätt. Men när ni talar om öppenhet och transparens, också att försöka vara så tillgänglig som möjligt, inte dra sig undan, så det är väl ett sätt att öka förtroendet mellan de här grupperna. Och det tror jag absolut är nödvändigt, för det är en onödigt stor klyfta idag mellan de båda yrkesgrupperna som i grund och botten då ska jobba egentligen för samma sak, nämligen vara demokratistärkande eller möjliggörare. Vi börjar gå mot slutet av samtalet, så att ni som är med på Zoom börjar fundera på frågor, och även ni här i publiken om ni har några sen. Men jag ska gå över i det som handlar om arbetsmiljö. Vi har ju varit inne på aspekter som får koppling på arbetsmiljö, men det här med att vara chef och ha ett arbetsmiljöansvar. Vi har ju tre personer här i panelen, du kanske också. Men nu tänker jag inte ställa frågan till dig, Lars. Nu tar jag bara de andra tre. Vad skulle du säga är den största utmaningen för dig som chef i den miljö du verkar gentemot dina medarbetare? Och kopplat till det, finns det något tips som du skulle vilja dela med dig av? Om vi börjar med Johanna. Ja, han är inte tänka. Men jag tror att en viktig utmaning är just det här att inte medarbetarna ska bli för bekväma. För det är det lättaste. Alltså hela tiden vara i takt med samtiden, som jag pratade om.
Sen är det ju den här ständiga liksom offerrollen då, som blir en blöt filt, och det främjar inte utveckling. Så att de här två krockar ju lite grann. Så att båda de perspektiven skulle jag säga är jätteviktiga att jobba med parallellt. Stärka, men också pusha lite så. Och hur tänker du att det kopplar till just arbetsmiljö? Nej, men jag tänker att det är ingen som mår bra på jobbet av att känna sig ifrågasatt, givetvis. Och det andra är ju att man blir ännu mer ifrågasatt om man så att säga spelar ut sin roll eller inte relevant. Mm. Så att de två sakerna blir jätteviktiga. Mm. Pascal? Jag tänker att jag har förmånen att jobba i en organisation där vi inte är ifrågasatta utan uttalat behövda. Det som är utmaningen för oss kopplat, tänker jag, till arbetsmiljö, det är ju att vi befinner oss ju i epicentrum av den pågående våldskonflikten och gängkriminaliteten. Jag har varit på plats i Botkyrka nu i lite drygt 10 månader, och det är ungefär så många personer som har fått sätta livet till i den här konflikten. Det har varit en rad grova mordbränder, vi har tvingats stänga ett gymnasium, vi har tvingats ordna värme åt 400 personer som drabbades av en gängrelaterad brand, etc., etc., etc. Som kommunikatör så får man ju framförallt då, kommunikatör i beredskap, en mängd information att hantera. Vi hade ett väldigt tragiskt brandattentat i Alby där 2 personer hoppade från 5:e våningen, och det var 100-tals vittnen till detta. Då tänker jag att det behöver vi vara professionella nog att hantera. Och det är vi. Och sen ska jag säga någonting som kan låta lite töntigt då när jag har sagt detta. Men det är himla viktigt att ha roligt på jobbet. Det är inte svårare än så. Vi är någonstans runda bollar som studsar runt i en fyrkantig verklighet, en byråkratisk verklighet. Och då måste vi få utlopp för vår kreativitet, och vi måste få ha kul på jobbet. Och det har vi. Och nu har vi gjort en mätning av hur medarbetarna mår, och de mår bra, och då mår chefen också bra. Så det funkar? Det funkar. Bra, tack. Ja, men kloka ord, kan instämma en del i det. Jag tänker, där jag är chef så handlar det rätt mycket om att möjliggöra för mina medarbetare att faktiskt kunna verka på ett bra sätt. Och det kan vara utmaningar att förväntningarna är väldigt höga, och ibland kanske en inte så modern syn på vad kommunikation är, att man fastnar i transmissionsuppdraget. Och att det också kanske blir förväntningar på att man ska i sin roll greppa över väldigt mycket. Och så som medielandskapet och yrkesrollen har utvecklats, så har det varit nödvändigt att liksom jobba med att avgränsa så att varje medarbetare får lite mer avgränsat vad man jobbar med. Det har varit en nyckel hos oss, och det, jag säger inte att det är så överallt. Också det här att liksom kanske boosta, att våga göra mer. Vi gör idag mycket mer in-house, och det blir mycket bättre därför att vi har en känsla för vad som funkar i akademin. Det tycker jag är liksom en sån där, det stärker självförtroendet, och det blir roligare, och det är superviktigt. Och har man som jag ett jättegott gäng, då finns förutsättningarna. Men det är en kamp i att nå det här liksom, när förväntningarna är så, och det finns mycket ambitioner och mycket engagemang i en organisation som vill väldigt mycket, att hitta liksom en överenskommelse vad det faktiskt är vi kan jobba med och på vilket sätt. Och sen så ska man kunna väldigt många olika saker. Så vi har en dialog både med liksom de vi tillför, våra uppdragsgivare, men också internt i vår organisation där vi har jobbat om rätt mycket hur vi har organiserat oss för att det ska matcha förhoppningsvis att vi har lite bättre samsyn om förväntningarna, men också att var och en kanske får nischa sig lite mer. Det har varit, gjort att det har blivit en bättre arbetsmiljö. Mm. Intressant. Ja, Lars, du som äger efterordet i vår bok och som vi är så otroligt stolta över. Du ska också få äga efterordet i detta samtal och denna panel. Så vad skulle du vilja skicka med alla här idag, både efter att ha hört dagens samtal men också efter att ha läst boken? Jag trissar upp förväntningarna. Ja. men låt säga så här, det kanske är en ny förhoppning, men vad jag kan känna efter att ha sett boken, hört samtalet idag, så är att kanske att
möjligtvis kan det här vara en dag då debatten vände, att vi känner att kommunikatörsrollen diskuterar på ett annat sätt. Det kan vi inte åstadkomma själva, för vi har ju en speciell åsikt här, och människor där ute har andra åsikter. Men att vi genomsyrar våra möten med andra grupper, med politiker, andra tjänstemän, journalister, andra typer av människor som jobbar med kommunikation, så att det här blir ett perspektiv som kommer fram. Och jag tror att det är viktigt att fler än kommunikatörerna tar tag i den tråden, så att det inte blir en, ska vi säga, umfotad yrkesgrupp som liksom känner sig påhoppad och ska gå i försvar på ett mekaniskt sätt, utan att vi faktiskt kan få till stånd fruktbara möten med andra människor som står den här verksamheten nära och som också kan börja inse några av de andra saker än det som idag kommer fram i debatten. Så det är väl liksom den förhoppning man kan ha. Nu vänder det, va? Nu blir det bättre väder och nu blir det en bättre diskussion. Underbart. Det var ett helt fantastiskt slutord för dagens samtal. Tack så jättemycket. Varmt tack till panelen. Men vi ska ha lite frågor. Vi ska fråga. Mm. Men jag vill tacka först. Ja, det får du göra om du vill. Men jag tänker att det kanske är handmicken då som ska snurra. Om det är någon som har en fråga. Jag ställer mig här inne så att ni på chatten också ser. Vi har en chattfråga apropå det som Pascal pratade om. Att som offentlig kommunikatör representerar du en politiskt styrd organisation. Och fråga till hela panelen då. Hur ser ni på en armlängds avstånd och kommunikatörernas förmåga att hålla sig objektiva gentemot politiken? Vilka tendenser ser vi? Mm, intressant. Bra och svår fråga. Jag tänker, jobbar man i en kommun så jobbar man närmare politiken än vad man gör kanske i en region, och ännu närmare än vad man gör i staten. Så då dristar jag mig då och börjar svara. Jag tänker att det är så att man behöver ha klara, tydliga spelregler mellan tjänstepersonerna och politiken. I Botkyrka har vi de spelreglerna på plats. Även om vi nu har bytt politik så är det samma spelregler. Och det betyder att det är den politiska stabschefen som stämmer av med mig som kommunikationsdirektör. Det är vi som har diskussionen oss emellan. Inte politiker gentemot en medarbetare, utan via mig. Och den enda medarbetaren som jag tar med mig in i den här typen av samtal, det är min presschef, eftersom den personen behöver vara inspelad. Men i övrigt så är det en no-go-zon till medarbetarna. Och jag tror att det är viktigt att upprätthålla detta. Sen tänker jag en annan sak. Det är skillnad på partipolitik och det är skillnad på politik. Och jag brukar säga till de kommunstyrelseordföranden som jag jobbar med att när det gäller partipolitiken, där kommer vi aldrig någonsin att mötas. Men däremot, i de tillfällen där du representerar demokratin gentemot kommuninvånarna som en övergripande representant, där kan vi mötas, men inte annars. Så tydliga spelregler. Nu är jag region, men vi ligger faktiskt väldigt nära just vår politik i vår region. Och jag tror att spelregler är jättebra, men framförallt så har jag upplevt att i och med att jag ligger nära så finns det något annat positivt, och det är att man skapar en relation som ger förutsättningar för att man faktiskt kan diskutera de här frågorna löpande. Så det tycker jag har varit framgångsrikt, att ligga nära, därför att man då också inte trippar runt just de här viktiga frågorna, utan i varje given situation, det kan ju dyka upp känslor och stress och vad det nu kan vara som kan göra att de här spelreglerna sätts åt sidan lite grann. Och då är det superbra att kunna diskutera det hela tiden, så att den där armlängden finns kvar. Just det, för att i Region Halland så har inte politiken egna pressisar och så vidare. Nej. Till exempel, utan det är ni som är dem. Så att det är vi väldigt medvetna om samtidigt och behöver jobba med hela tiden. Så det handlar ju om armlängd ibland och armkrok ibland. Mm. Ingrid, vill du säga något? Alltså, för ett enskilt lärosäte så är det ganska långt till politiken. Alltså, vi som kommunikationsavdelning behöver inte förhålla oss så mycket till det. Det är mer den nationella utbildningspolitiken som påverkar. Så det är, ja, utifrån mitt perspektiv så är det ganska marginellt. Det är andra principer med kollegial styrning och sånt som påverkar mer. Ja, just det. Finns det några fler chatt? Chattfrågor? Ja, vi har en lite fler chattfrågor och även en publikfråga här alldeles strax.
Vi kan börja med en chattfråga som är: vad skulle vara er budskapsplattform utifrån de erfarenheter och inspel som ni fått i arbetet med boken? Som vi alla skulle kunna använda när vi möts av skepsis och debatt om kommunikatörernas vara eller inte vara. Demokratins möjliggörare är en bra rubrik, men vilka andra spetsiga budskap skulle vara effektivt att lyfta fram i en pitch för nyttan med vårt skrå? Då känner jag we'll be back. Eller Caroline, du har säkert någon budskapsplattform. Ja, precis. Jag kör, då säger jag så här att vi alla som jobbar med kommunikation, vi vet att kommunikation är affärskritiskt, det är verksamhetskritiskt och det är samhällskritiskt. Och varför vet vi det? Jo, därför att vi jobbar med det varje dag och de berättelserna behöver vi berätta mer. Och precis som Lars sa, du får hänga med i min pitch här nu, så behöver vi också kroka arm med den chefen du jobbar med eller din kollega du jobbar med, som också vet varför det är affärskritiskt, verksamhetskritiskt och samhällskritiskt. Det är så vi kommer ta det här yrket vidare och bli självklart. Vi alla är modiga, många är modiga, vi är många tillsammans som kan kroka arm. Och många med oss som vi också har upptäckt i boken. Internt är det väldigt, väldigt sällan någon fråga kring varför vi finns eller inte, utan det är i så fall lite mer i det externa perspektivet. Så fram med berättelserna, de är er guldgruva. Men sen tänker jag också så här, det finns ju i boken. Så att det kan ju vara en bra julklapp till alla som ni träffar på som är lite frågande. Ge dem boken. Det är min plattform. Kortare pitch. Yes. Det fanns en publikfråga, visst var det så? Tack, jag heter Jenny Zetterström. Jag har jobbat med kommunikation i över 20 år. Jag identifierar mig som då en ung kommunikatör, men inser att jag börjar bli lite gammal också. Och ni har ju skrivit den här boken, ni har pratat med supermycket folk. Står en klok panel här också. Kan ni se någon skillnad mellan, om man säger, de yngre kommunikatörerna och de äldre? Är det liksom någon slags generationsskifte på gång och hur ser det i så fall ut? Vi resonerar ju lite i boken att det beror ju lite på när och var man är utbildad. Vilken tid det var när man kom ut i yrket. Jag kom ut i yrket på 90-talet. Du med. Mm. Vi spänner lite med lite olika personer i boken. Så att det är ju skillnad när och var man har studerat, skulle jag vilja säga. Det är ju flera i boken som jag kallade lite Mats Heides lärjungar, som är väldigt präglade av det som de har läst. Och sen, jag är väl då kanske mer Lars Nords lärjunge, som ju hade dig på 90-talet. Så det är nog lite olika vad man bär med sig från vilken, och kommer man från, om man har läst på Bergs eller sådär. Jag själv värjer mig lite mot det här att man är man si och så gammal så är man digital native och då kan man det och sådär. Utan jag tror att vi bär mer med oss vad vi är präglade av. Ja, jag tänker, jag håller med, och så tänker jag också att det är ju, det här yrket är fullt med möjligheter och utmaningar. Och det är också ett yrke som verkar på frontlinjen av vår tids utveckling. Vad betyder det? Jo, det betyder att det är ett yrke som faktiskt innehåller väldigt, väldigt mycket och är ett yrke för ett helt yrkesliv. Och det är klart, om man skulle sätta sig mitt i här nu, så tror jag då att vi skulle kanske möta en yngre generation som verkar på den frontlinjen som är idag, med väsentligt fler kanaler, väsentligt fler utmaningar, som vi har hört här idag i samtalet. Och som därmed kanske också ser en tydligare uppgift för yrket. Och sen är det just fortfarande så att yrket är relativt ungt, med sin start 1950 så här häromdagen, och sen så kom jag på att det är någonstans från 1920-1930 publicisterna började, och sen var vi informatörer väldigt, väldigt länge. Och idag är man ju inte, alltså vem är kommunikatör? Det är ju ett yrke med 1000 olika titlar, så du kan ju både vara marknadskommunikatör och du kan vara
verksamhetsutvecklare som vi nämner i boken, och du kan jobba med press och så vidare. Så ja, definitionen är som att yrket är så stort och brett, så tror jag att det också är olika i hur man ser rollen. Och också som finns med väldigt mycket i boken, vi pratar ju mycket om de olika processerna och att kommunikation och kommunikatörer verkade mycket inom just bara stödprocessen, stödfunktionen. Men genomgående i boken så ser vi exempel på att vi ju faktiskt idag verkar inom alla tre eller hela tiden. Så stöd, att vi driver och att vi leder processer som kommunikatör. För att vi just många gånger har det här helikopterperspektivet. Fick precis en fråga till i chatten. En sista fråga tror jag. Klokt det som en av forskarna sa i slutet före paneldebatten, att samtalet kanske skulle kunna vända nu och att andra behövs där. Tips på hur vi ska kunna göra för att få just fler ambassadörer som bidrar till en förändring. Vad säger ni? Alltså jag brukar ibland säga så att jag vet inte hur jag ska göra i mitt jobb. Jag har inga bra svar på hur jag ska göra mitt jobb. Jag tänker att det är en väldigt bra utgångspunkt att inte veta, för då försöker man ta reda på saker och ting och man försöker testa saker och ting. Och vi har gjort saker och ting på samma sätt i väldigt många år med inte speciellt bra resultat. Så nu gör vi så att vi skapar ett IOP, ett idéburet offentligt partnerskap ihop med ett lokalt mediahus i Alby i norra Botkyrka, där vi kommer att utbilda ungdomar från Botkyrka i att vara kommunikatörer och se till att det är de själva utifrån sina förutsättningar som skapar kommunens kommunikation. Det är jätteläskigt. Jag har inte en aning om det här kommer att fungera överhuvudtaget, men det är ett sätt att testa. Och jag tänker att det är väl det som är mitt medskick, att vi behöver våga testa mycket mer. Jag trodde att du hade en idé att nu startar vi tillsammans här, och jag bara, ja, nu gör vi revolution, men det var inte så. Men jag tror också lite i det här spåret att verka i vardagen, verka i det lilla, att det liksom i mötet, det är i varje relation och i varje möte där det uppstår en möjlighet, så kan man ta den dialogen. För det blir som ringa på vattnet och liksom uppmuntra andra till att göra detsamma. För det är som med alla samhällets stora utmaningar, att det är där förändring sker, i vardagen, i, den, liksom, i föreningar, i möten, på jobb, människor emellan. Och det gäller även denna fråga, tänker jag. Stå upp. Nej, men jag tror ofta så kommunikatörer vill ju gärna vara lite överallt och vill gärna bidra. Det är väldigt positivt. Men ibland så blir det också en tendens att man försöker påverka omständigheter eller förutsättningar som man inte råder över. Så att jag tror mycket på, lite som du är inne på också, att man behöver liksom jobba med sig själv och sitt eget och det man kan påverka. Och liksom hitta de här nycklarna. För att jag upplever i alla fall att när man gör ett bra jobb så får man ambassadörer. Så att, ja. Och pandemin är ju ett jättebra exempel på det. Precis. Och jag tänker ju att man ska alltid sluta med en tonartshöjning. Carola, hon är ju från Norsborg i Botkyrka kommun, hon slutar alla sina låtar med en tonartshöjning. Så jag tänkte att det vill jag också göra. Och jag tänker att vad vi kan göra som kommunikatörer, det är ju att vara de där facilitatorerna för att släppa loss de berättelser som finns i samhället. Vår utmaning i Botkyrka kommun handlar om att det är alltid någon annan som berättar hur vi är, och våra egna berättelser får inte en chans att komma upp till ytan. Och där tänker jag att vi kommunikatörer faktiskt har en avgörande roll i samhället, i lokalsamhället, att faktiskt också vara förmedlare utav hopp. Underbart. Det tycker jag var ett jättebra slutord. Tusen tack till panelen, till er på plats på Bondegatan, till er på plats på internet. Tack för det här samtalet. Vi ses i debatten, och glöm inte att köpa boken. Stort tack. Tack så jättemycket.